kommer då Agashi. Det var snålt att hitta in där, men en ny möjlighet här kanske för Magashi. Här är bättre läge för Bilal Hussein och den går i mål! Och det är Fesaje som gör sitt första allsvenska mål. Alexander Fesaje. Första allsvenska målet. Ja, vilken känsla att göra det derby på hemmaplan. Det är bra spelat hela vägen och Bilal Hussein är helt rätt i det läget att sätta in den. Sen så ser det rätt ut som att det är... Okej, då kör vi. Ja, det är svagt. Oj, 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 oj. På det. Fesaje ska göra sitt andra mål. Det gör han! 2-0 i sitt första derby. Han är 19 år gammal och hans namn är Alexander Fesaje. AIK Hammarby 2-0. Ja, det är AJ som... Det minns jag förra starten hade haft lite otrolig situation också där. Christiansen till Tinnerholm som har smugit in här. Och så släpper han på Sören Rex. Och Sören Rex hittar Kiese Thelin och 1-0 Malmö. Mönstranfall av Malmö med Tinnerholm som kliver in, med Rex som spelar snett inåt bakåt och med Isak Kiese Thelin som sätter 1-0. Ja, det här är det nya Malmö med Rydström. Tinnerholm spelar ibland lite sexa, ibland tia sa han. Här är det tia och då hittar han en perfekt passning in till Sören Rex. Mendelsson och Chabani. Nyman igång mot Kostanic, Vajtjakovic kommer ut, ger den till Sigurdsson och Arnold Sigurdsson gör 1-0 för Norrköping. Och det är en ny jättemiss av Värnamos målvakt och Norrköping tar ledningen i den 15 minuten. Bakom det mesta och Arnold Sigurdsson gör sitt andra mål för säsongen. Ja, det är ju jättepåpassligt av Sigurdsson såklart. Tinho med det här långa inkastet och Marco Lund skickar en eget mål. Värnamo kvitterar precis i slutsekunderna av den första halvleken. På en fast situation, Peter. På en fast situation, men det är fortfarande ingen Värnamo-spelare som har gjort mål i Allsvenskan den här säsongen. Nytt självmål för Värnamo. Kvitterat. Och 25 stycken Värnamo-supportrar får jubla i slutet av den här första halvleken. Så här såg det ut. Ja, det var ju tydligt att de ställde upp ett långt inkast. Victor Eriksson är den man siktar mot. Och när man fokuserar för mycket... Ingen frispark för Norrköpingskaptenen. Spelet fortsätter. Här är Chabani. Lyfter in den här. Sigurdsson finns där borta, men Victor Larsson tar bort. Sigurdsson ska skjuta. Arnold Sigurdsson, den touchar och det är mål! Fortsätter att ösa in mål. Arnold Sigurdsson med avslagen av Johan Larsson. Tim Walker här som annars gjorde en bra match mot Malmö här senast. Tappar han bollen mot Bernhardsson. Kan bli farligt för Elfsborg som skjuter ner skottet. Ondrejka på returen. Mål!
gör 1-0 redan efter 4 minuters spel och Jakob Ondrejka blir Elfsborgs första målskytt säsongen 2023. Du sa det bra, Stefan Walker tappar bollen i en ganska farlig situation för BP här på kanten. Sagt av Bernhardsson såklart att gå in, vinna den först, kunna chippa den över och sen gå vidare. Kommer till ett ganska bra. Valdemarsson i boll upp på huvudet här på Ondrejka. Nicken lite för lång sen mot Per Frick. Som kan snappa upp den här kanske. Har lyckats med det. Jätteslarv från Ackerman in på Bernhardsson. 2-0 Elfsborg. Ja, Elfsborg ut ökar ledningen på hemmaplan mot nykomlingen efter nytt slarv här. Nej, men det här är lite, om man tittar bara till den här matchen första kvarten så, eller 8 minuterna, så är det lite välkommen till Allsvenskan för BP. De här misstagen kanske man kan göra i Superettan och klara sig. Här blir man straffad direkt, Ackerman denna gången. Mellan Lagerbielke och Hult, den senare som tar hand om bollen. Skarven från Boateng mot Beidou. För den förbi Abrahamsson. Här kommer Elfsborg med boll ut till Ondrejka i mål! 3-0 Elfsborg! Han är en minut snabbare än i första halvlek, Ondrejka. Är det så? Jag har koll på tiden, det har inte jag. Men det man har koll på är omställningsspelet i Elfsborg, som vi vet är bra, det går fort. Den där touchen är underbar, den här också. Alltså om den första halvleken var tuff, så är ju den här inledningen på andra kanske ännu tuffare. Gissningsvis har man ju också pratat. Ja, här kommer Ondrejka igen. Gudjonsson finns med. Men det finns också en Ondrejka som kanske är sugen på 3-0 mål. Nej, vilken passning! Till Bernhardsson med två stycken tvåmålsskyttar i matchen. Det är ett BP som faller sönder likt, ja, korthus, va? Nej, där får du inte ut i Allsvenskan. Det är under all kritik såklart. Vi pratar om det i paus. Vi antar att BP också har pratat om det. Att ja, misstagen har hänt, men vi måste spela enklare. Vi kan inte ge. En av de nyförvärven som man har pratat om i BP som är, och har varit viktigt att få in med den här allsvenska rutinen. Här då, skottet touchas i mål. Det är 5-0 för Elfsborg. Och vem är på den här bollen sist? Det är klart att vi har pratat om Oskar Linnea och det är där svårt, men det går inte att komma ifrån att höger Åsa Olafsson till vänster i och med att både Chamon och Skrav centrerar ganska mycket när Kalmar har bort. Fram, ger bort den där rakt till Kalle Gustafsson som kanske skickar in i mitten till Simon Skrav. Han är mycket yta där in och vänder runt och skjuter! Fram i mål till och med! Den går in för Simon Skrav och det är drömstart för Kalmar redan i den tredje minuten. Och då gör han mål igen, finländaren! Och jag trodde den gick utanför när det blev knäpptyst på Bravibergen. När Kalmar tar ledningen på bortaplan. Ja, hoppstart då för Kalmar när Skrav sätter lite där med högerfoten. Ska vi se den här brytningen först och så bollen in där från Fiboll. Upp mot Simon Skrav, sen skarvar den vidare mot Rajovic. Vi spelat av Kalmar vidare ut mot Noah Chamon. Här kan de rövsedda fylla på framåt. Noah Chamon, vad kan han hitta på? Han avlossar. Och täckande Simon Sandberg. Man får problem att hålla bollen. Kalle Gustafsson är där och Chamon kommer till ett avslut och det är 2-0! Det har stått 10 minuter och Henrik Jensens lag gör 2-0 på bortaplan mot Kalmar. Eller mot Häcken. Och Ricardo Friedrich styrar med Kalmar-supporterna bakom sitt mål.
Chamon får läget då efter. Femte tredje minuten. Häcken jagar reducering. Benit Traoré mot Ricardo Friedrich. Traoré sätter den säkert och det är reducerat för Häcken. Han gör sitt fjärde mål för säsongen, Benit Traoré, när Häcken kommer närmare tidigt i den andra halvleken. Ja, stabil straff. Det enda jag stod och tänkte på, han kommer ju aldrig slå den mitt i, så det finns två alternativ kvar då. Och, nej, då det var säkert Friedrich åt fel håll och så bollen i andra hörnet. Och nu har Häcken kontakt och det där som krävdes att få in det där målet. Romario. Här är Rajovic. Eljeta Rajovic kan avsluta därifrån. Rajovic med skottet i mål! Då kommer det första allsvenska målet för Mileta Rajovic och Kalmar leder med 3-1 på bortaplan mot Häcken. Ja, men det var inte konstigt att det här målet kom från just Rajovic, för han har sett het ut i den här matchen, varit bra. Så det är inte så att det är någon spelare som inte kan göra mål, utan här tycker jag är det. Variant. Så blir den utåtskruvad rätt så nära. Så. Första gången Halmstad är inne på offensiv planhalva nästan innan halvleken, så känns det. Kyligt ut av Eliasson också. Den där brytningen är bra från Svedberg. Ahlstrand kan utmana nu. Tar sig till skottläge! Det är klass, det är kvaliteten av på läget. Hile. Den här lyftningen, ja den är bra. Och titta, det är 1-0 för Mjällby. Det är Adam Ståhl som ger Mjällby ledningen i den 45:e minuten. Snacka om psykologiskt mål. När vi närmar oss halvtidsvilan så är Adam Ståhl som ger Mjällby ledningen. Den här lyftningen från Alexander Johansson med möjligheten från straffpunkten att ge Mjällby en 2-0 ledning. Och det är säkert. Det är 2-0. Johanssons andra allsvenska mål den här säsongen. Mjällby gör sina mål vid viktiga tillfällen. 1-0 precis i slutet av första halvlek och 2-0 här i ett skede när Degerfors verkligen är på väg in i matchen. Ja, här kommer första riktigt heta målchansen i matchen, men det blir till slut mål.
den 7:e minuten tar Varbergs BoIS ledningen. Första målet på hemmaplan för de grönsvarta. Har haft förtvivlat svårt att skapa. Kanske inte var så värst mycket krångligare än det där. Ta bollen med sig några meter fram. Titta upp på sikta. Jamie Roche kvitterat på Postbergsvallen.